Hej Per! Tjena! Tja! Jag tänkte på, det är ju, vi går ju mot vårtiden nu. Ja. Och vi har ju lite lagerbilar kvar. Yes. Vad tror du om att vi skulle göra något riktigt erbjudande på dem? Ja, men det är väl en jättebra idé. Ja. Har du några förslag? Tänker om vi kanske skulle köra någon 0,99% ränta. Ja, varför inte? På de lagerbilar vi har. På de lagerbilarna vi har? Ja. Vad skulle en sån här kunna kosta om man vill köpa den? Vi skulle kunna ta dem från 199 900 istället för 217. Det är väl jättebra. Då vill jag fylla på med de här golfarna som vi också har hemma. Mm. Så kör vi dem till specialpris också. Så skriver jag om det i det här inlägget. Och sen som du säger, de som vill ta dem på avbetalning. Så toppar vi det med 0,99% ränta. Låter ju underbart. Bra. Välkomna in till Wahlstedts och se ut i nästa bil. Varmt välkomna.